Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna den här. Det här är Look Fantastic och Shiseido som har gjort ett collab. Tyvärr är den här redan slutsåld, men jag vill givetvis gärna visa den ändå. Som ni vet vid det här laget så är den här videon med Look Fantastic i betalt samarbete. Jag är något av en ambassadör för Look Fantastic numera, vilket betyder att jag i några gånger i månaden gör content för dem. Bland annat öppna deras månadsboxar, limited edition boxar, adventskalender. Ni vet hur det funkar vid det här laget. Jag får alltså betalt av att göra den här videon, men om ni har följt mig länge så vet ni att jag älskar Look Fantastic och har självmant betalat för boxar etc. i flera år innan jag fick någon kontakt med Look Fantastic själv. Idag ska vi öppna den här busen med Shiseido då. Och tyvärr som sagt så är den ju slutsåld. Man får alltid vara supersnabb när det kommer till limited edition boxarna på Look Fantastic. Jag brukar prata om det snabbt på min Instagram så fort saker släpps, men tyvärr så kommer ju inte boxarna hem oftast förrän lite senare till mig. Men oavsett så hoppas jag att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar om ni vill. Under den här videon också i beskrivningen så ligger det lite reklamlänkar där ni kan själva prenumerera på månadsboxen. Jag brukar också ha en rabattkod och lite sånt med Look Fantastic. Och jag kan säga att ni borde hänga kvar här och kolla igen snart, för när Black Friday, Cyber Week, Cyber Monday etc. börjar närma sig så kommer också det komma galet bra erbjudanden. Men jag har redan flera stycken rabattkoder här nere, så jag lämnar allting där ni kan kika. Nu hoppar vi in i den här Shiseido och Look Fantastic boxen. Skittaggad, jag har testat ganska mycket från Shiseido. Inte jättemycket. Oh my god! Det är så mycket grejer här i. Låt oss se. Det verkar vara lite av ett system. Jag vill inte visa för mycket, men det är liksom 1-6. I'm excited. Jag kan också säga att det kommer en Shiseido adventskalender som jag också köpt hos Look Fantastic. Den har jag betalat för själv och den har jag beställt, men den verkar komma i slutet av november. Så den kommer någon gång. Så vi kommer definitivt att få se märket Shiseido betydligt mer här på min kanal framöver. Men vi börjar nu att öppna den här boxen. Nu ska vi se här, nu är det här skiten med att få upp saker när man har naglar. Jag tar min adventskalender öppnare som ni är bekant med om ni hänger på kanalen sedan tidigare. Nu ska vi se. I första då så är det deras Clarifying Cleansing Foam står det här på. Skitkul att de har lagt det i en i lådor liksom. Det här är en full size tror jag. Clarifying Cleansing Foam. Den här tror jag att vi har fått i någon adventskalender i år, för att jag tror att jag har fått den här i en typ en deluxe size, typ en halv size. Men det här är alltså för alla skintyper. Work up a rich lather and massage over your face. När jag fick den i en annan kalender så vet jag att jag googlade, för jag har sparat den i min kalender sparar hög. Så det ska tydligen vara en väldigt rik rengöring som ska vara tydligen väldigt väldigt bra. Jag älskar full sizes. De här boxarna kan variera väldigt mycket i pris och också i värde. Men jag vet att den här lådan har ett galet värde. Så det är kul med en full size cleansing foam. Den här ska jag definitivt spara. Jag älskar ju rengöringar. Det är en av mina absoluta favoritsaker att testa. Åh! Sedan är det deras polisher ser ut som. Det är alltså, låt oss se. Det är alltså en typ av exfoliering tror jag. Det här är deras soft och cushy polisher. Och det är en exfolierande produkt. Nu ska jag se här. I en något mindre storlek, fortfarande ganska schysst. Man använder den här så någon gång i veckan som en exfolierande produkt för att få bort, vad ska man säga, döda hudceller, uppbyggnad på huden etc. Supertrevligt. Undrar om den här proberar om vi kan dofta lite. Jag älskar att dofta på saker. Oh, luktar faktiskt jättegott. Väldigt fräscht, inte så parfymerat, men jättespännande. Åh, vad roligt. Så vi har en rengöring och en exfoliering. Sedan är det en, i lucka nummer 3 så är det en treatment softener. Låt oss se, oh. Åh, Shiseido gör så jädrans vackra förpackningar. Alltså, det märks att det är ett high end, du vet, det är lite, det är japanskt, eller är det japanskt, eller koreanskt? Nej, japanskt tror jag, vänta, jag ska läsa. Made in France, Shiseido, Europe, är det inte Tokyo, det är väl ändå Japan. Jag tror det, det är japanskt, vi håller så vid det. Det här är en treatment softener som är till för normal till combination oily skin. Vad har du då i dig, bubbis? Som gör att du är, we don't tone, så det är inte en toner, we soften. Double the hydration, improve the texture and kickstart anti-aging in one product. Så den jobbar alltså med anti-aging, jobbar på att mjukgöra huden och återfukta huden.
med andra ord typ som en essence lotion. Det är ganska tjockt, det är tjockare än vatten. Tänk typ sockerlag i konsistensen. So nice. Sedan har vi nummer, åh gud, är det här vad jag tror att det är? Det här är serumet, är det här deras bästa? Det är det. Oh my god, det är en full size, vet ni vad den här kostar hörni? Det här är deras Ultimoon Power Infusing Concentrate. Jag har fått en allergisk reaktion ifrån den här tidigare i år, eller sent på förra året. Men alltså, vet ni vad den här kostar? Oh my god, den här är så dyr. Tyvärr så kan inte jag använda den här då, för det är någonting i den här som jag är jättekänslig mot. Men alltså den här är bästsäljare, alltså om ni söker på Shiseido, den här är så galet populär att det finns inte. Den är non-comedogenic, alltså den kloggar ingenting. Man kan använda morgon och kväll efter att man har rengjort ansiktet och innan man återfuktar ansiktet. Men jag undrar vad det är i som jag kan tänkas vara känslig mot. Det är en bra fråga, jag kan ingen av de här språken. Spännande, det är i alla fall någonting. Och den är då speciellt framtagen för Shiseido Laboratories i Japan. Så spännande, alltså den här är så galet, galet lyxig. Jag ska googla och se om det, vad det är som är känslig. Kanske ska vi testa en gång till, kanske var det någon annan produkt som jag blev känslig för etc. Men det här är ju liksom lyx på flaska, jag kan inte förstå att vi fick den i full size. Det är helt galet, vilken jävla box hörni. Jag är chockad, men jag är samtidigt inte chockad. För att Look Fantastic gör alltid helt fenomenala boxar. Alltså, vi har haft några riktigt sjuka boxar, speciellt på senaste. Limited edition boxar är så roligt. Look Fantastic brukar ha en eller två varje månad. Minst en varje månad med special edition såna här. Jag har hört idag vilka två som kommer härnäst. Nästa limited edition box som kommer i december. Den vill ni inte missa, det kommer bli så jävla kul. I lucka nummer 5 så är det Bio Performance Glow Revival Eye Treatment. Och det är också en full size tror jag. Det ser ut som en full size Glow Revival Eye Treatment. Alltså nej. Kolla utseendet. Oh lord. Är det här sexigt eller är det här sexigt? Snälla rara. Fantastiskt. Jag är så himla taggad. Jag vill testa allt det här, jag vill testa allt det här nu. Det här är alltså en ögontreatment mer än en ögonkräm. Och den då jobbar med att man ska ha lyster, ska jobba mot mörka ringar, att man ser trött och sliten ut liksom. Den jobbar också för att jämna ut hudtonen permanent samt rynkor. For a deeply moisturized och vibrant look. Oh my god, jag är löjligt besatt. Fy fan vad roligt, Bio Performance. Det ska bli så kul att googla de här produkterna. Jag är som sagt inte alls van vid Shiseido. Sedan har jag också då deras Benefiance Wrinkle Smoothing Cream. Och den är i en liten, det var väl på tiden ärligt talat, shit alltså. Det här är alltså deras Wrinkle Day Cream helt enkelt. Gud vad snygg, gud vad söt. Oh my god, det är ändå 15 ml så det är inte en jätteliten prov. Det ser ut som att den skulle kunna vara liten. Men 30 ml är liksom tidigare föregångar. Nu är de flesta dagkrämerna 50 ml, men tidigare så var standarden 30. Så det här är ändå riktigt, riktigt bra storlek. Jävlar vilken sjuk låda, hörni. Full size på cleansing foamet, sjukt roligt. Bra storlek på exfolieringen, inte full size men riktigt bra storlek. Bra storlek även på lotionen eller essensen. Full storlek på serumet som kostar 1 000 000 kronor och är så populär. Ögonkrämen eller treatmenten också full size och ett deluxeprov på krämen. Oh my god. Det här måste vara en av de lyxigaste lådorna som Look Fantastic har haft limited edition på väldigt väldigt länge. Så himla roligt. Oavsett så finns det reklamlänkar här nedanför till Look Fantastic. Det finns också, jag har en rabattkod, allt det där. Jag lämnar allting nedanför så kika gärna in det. Look Fantastic har ju massor utav grejer, jag har handlat för dem i många många år. Och det är så roligt, ni behöver inte heller, jag tänkte att jag skulle informera för jag har faktiskt haft ett möte med Look Fantastic om någonting helt annat idag. Och jag vill bara säga det att lagret som Look Fantastic Sverige skickar ifrån är ifrån Polen. Det betyder att det alltså inte kommer påverkas överhuvudtaget när Brexit kommer. Vilket är fantastiskt, det vet jag att några utav er har varit oroliga över och jag också. Så det känns jättekul, så att alla lådor och boxar och allting skickas då ifrån Polen, bara så att ni vet det.
Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Tack Look Fantastic för det här jättefina betalda samarbetet. Älskar att jobba med er. Och så hörs vi igen i min nästa video. Hejdå!